svennebanan, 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 svennebanan. Det är svårt att sjunga så här. Dansa bugg, lyssna på Carola. Oj, kaffen. Du menar? Vad ska jag köra sen då? Alltså, blir Singstar sen eller? Ja. Singstar FTV. Förra gången. När kommer svennebanan? Singstar? Nej, här. Nu. Svennebanan. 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 Jag sätter blommor. Ja, vi sa så här. Ja,